Jag vet inte om jag liksom ser allvaret i det här. Jag bara kör, typ tänker bara, ja det är hopp, hopp, hopp. Jag ser allting i mitt huvud. Jag räknar upp allting i mitt huvud. Jag ser en bild hur det ser ut innan jag hoppar. Och om jag klarar det i mitt huvud så klarar jag det på verklighet. Lite grann. Och det har jag gjort också. Åker ungefär 90 km timme. Då lämnar jag marken när bilen är 4 meter ifrån mig ungefär. När vi ska höja farten och sånt där, då kommer jag.